what do you say about those who believe that Yeshua is the Messiah? Vad säger du om de som tror att Yeshua är Messias? But they don't believe that he is Adonai Elohim. Men de tror inte att han är Adonai Elohim. He is only the man. Att han är endast en människa. They obviously don't know him. Thank you. Då känner de inte honom. And there are some really challenging words of Yeshua about this issue. Det finns en del ord som är väldigt utmanande utav Yeshua vad gäller den här frågan. And in the book of John, Johannes. John chapter 8 verse 24. Johannes 8 och 24. It says that you will die in your sins, for if you believe not that I am, you shall die in your sins. Ty om ni inte tror att jag är, skall ni dö i era synder. So, unless you believe that I am, that's that being a reference to I am. Ty om ni inte tror att jag är, vad refererar det till? That he's Yahweh Elohim. Att han är Yahweh Elohim. That you will die in your sins. Skall ni dö i era synder. And so, the Shema is, Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one. I Shema så säger Gud att hör, o Israel, Herren vår Gud är en. And there's a verse in the Torah. Det finns en vers i Torah. That says, I'm not quite sure what verse it is. It says, and you will know that Yahweh is Elohim. Och du kommer att veta att Yahweh är Elohim. And so, part of perhaps the meaning of the Shema is you will know. Hear means to not only means hear and obey. Så en del av kunskapen om Shema är att inte bara höra utan att lyda. But there is also an interpretation in the book of Samuel. Men det finns även en tolkning utifrån Samuels bok. For the Shema that means gather or unite. Som betyder att samla eller förena. And so one way to look at the verse in that way. Så ett sätt att se på den här versen is to know that Yahweh is Echad. Att veta, att förstå att Herren är Echad. And Echad comes from the Hebrew word Ahad. Echad comes från det hebreiska ordet Achad. And Ahad means to unify. Och Achad betyder att förena. So the root of Echad means to unify. Så Echads rot är att förena. Roten till det ordet. Unify is a collective one. Att förena är någonting som man gör. It's not a singular one. Sammanslaget. And Yeshua said, "Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one," is the greatest commandment. Så att när Yeshua säger då att Shema är det största budet. So understanding that the God of Israel is a collective one. Så att när man förstår att Israels Gud är en. And loving him is the greatest commandment. Just one moment, collective one. Så att a unity of one. En enhet av något. And so ultimately, så slutligen, the verse that defines the messianic era. Versen som definierar den messianska eran. And in a Jewish Sabbath service, it ends with this verse. Under en judisk sabbat så brukar man sluta med den här versen. Zechariah chapter 14 verse 9. Zechariah 14 och 9. And the Lord will be king over all the earth. And in that day the Lord will be one and his name one. Herren ska vara konung över hela jorden, på den dagen skall det ske. Herren är en och hans namn är ett. And so when he sets his feet down on the Mount of Olives, it's in Zechariah 14 verse 4. I Zechariah 14 och 4 när han sätter sina fötter på Oljeberget. In that day his name will be one. På den dagen ska hans namn vara ett. It will be known that Yeshua is Yahweh once he sets his feet down on the Mount of Olives. Man kommer att förstå att Yeshua är Yahweh när han sätter sina fötter på Oljeberget. So it says in John chapter 12. Så att i Johannes 12.
and verse 28. Och 28 It says, Father, glorify your name. så står det så här att Fader, förhärliga ditt namn. And there came a voice from heaven saying, I have glorified it, and I will glorify it again. Då kom en röst från himmelen, jag har förhärligat det och skall förhärliga det på nytt. And so, when Israel breaks the covenant and is in exile, Så att när Israel bröt mot förbundet och blev förskingrade, there is a desecration of the name. så är det någonting som har ett förfall. Namnet har vanhelgats. When Tack. Israel is gathered and united, När Israel återkommer samman there's the sanctification of the name så kommer namnet att helgas igen. and the glorification of the name. Och ja, So the rabbis have a lot of mystical teachings rabbinerna har ganska mycket mystisk undervisning where they say that Yod, He, Vav, He, där man säger att Jod, Hej, Vav, Hej, that the Yod, He is separated from the Vav, He. att Jod, Hev separeras ifrån, And in the Messianic one era, more time, Jod, Hev the Yod, He is separated He. from the Vav, He. separeras från Vav, Hej. But in the Messianic era, when Messiah comes, the Yod, He is united with the Vav, He. Men då i den messianska eran, när Messias kommer så kommer... Let me write this. Okej, jag skriver ner det här. You have Yod, He, Vav, He. But if I write that vertically, Om jag skulle skriva det här vertikalt istället. Yod, He, Vav, He. And you see, Yod, He, Vav, He, this is a head, Här har this vi is ett shoulders, huvud, this is arms, vi har this is skuldror body, och arm och en kropp this is legs. och ben. Vertically, Yod, He, Vav, He Så om man skriver det här vertikalt is a man. så är det en människa. And the way you say Yeshua in Hebrew, it's Yah, it's the shin, Det sätt som man säger Yeshua på hebreiska. and then the ayin. And so ayin in Hebrew is the Hebrew word for see. Så ayin är det hebreiska ordet för att se. And vav in Hebrew means a nail. Vav på hebreiska betyder spik. And shin in Hebrew Shin på hebreiska stands for El Shaddai. står för El Shaddai. And Yod Och Jod in Hebrew means hand. betyder hand på So hebreiska. Yeshua from left to right is Så om man see läser the nail in Yeshua El från Shaddai's vänster till hand. höger så blir det se spiken på den allsmäktiges hand. And so now when you have Yod, He, Vav, He, Så att man då, när man då har den här bokstavskombinationen the Hebrew letter He is the when you want to add glory så att hebreiska bokstaven hej to a name. den använder man när man vill ära ett namn. So we have Abram Så vi har alltså Abraham eller became Abram Abraham. blev Abraham. A He was added to his name. Man läser till man uttalar det. And so in Yod He Vav He, Så att in Jod hej vav hej you have two He's. så har man två hej. So this means glory, Så att det här är till för att ära and this is glory. och det här är till för att ära. And Yod Och Jod säger man is på svenska. hand. Jod. And hand means Som betyder hand. strength, Hand kan även betyda styrka, power, kraft or might. eller makt. So who is the hand, the strength, the power, the might? Så vem är det som har... One more time, what was the question? Who is the hand, the strength, the power, Så the vem might? är den här handen, styrkan, kraften och makten? It is Yeshua. Det är Yeshua. And so in Yeshua's first coming, when he was resurrected, he received glory. Så att när Yeshua kom första gången och uppstod från de döda
så blev han ärad. So the Yod-He represents first coming. Så Jod-Hej representerar hans första ankomst. But the world and even Judaism and Christianity is not in agreement that Yeshua is Yahweh. Men världen är inte eniga om, och även inom kristenheten, att Jeshua är Yahweh. You know why? Varför? Because the Yod-He Därför att Jod-Hej has to be united with the Vav-He. måste förenas med Vav-Hej. And the Vav, Och Vav means and. betyder och. In Hebrew grammar, the Vav by itself I means hebreisk and. grammatik så betyder det här vavet ensamt och. So we take the glory of the first coming Så vi tar alltså att äran i hans första ankomst and the glory of the second coming. och i hans andra tillkomst, So this is tillkommelse. the death and resurrection of the Messiah. Så här har vi alltså hans död och uppståndelse. And this glory Och den här äran består i is Messiah uniting att Messias the 12 tribes. förenar de 12 Which stammarna. in Ezekiel in chapter 37 Vilket enligt Esekiel 37, and verses 12 and 13 12-13 is likened to resurrection of the dead. liknas vid att de dödas uppståndelse. And a resurrection of the dead brings one Och de dödas glory. uppståndelse kommer att föra med sig ära. Det är något So sånt ord, Yod-He va? Vav-He is combining the first coming and the second coming. Så att här förenar vi alltså hans första ankomst och hans andra. And this is Zechariah chapter 14 verse 9. Och i Sakarja 14:9 In that day his name will be one. så står det att hans namn ska vara ett. So the second coming and the end of the exile is associated with the revelation that Yeshua is Yod-He Vav-He. Så att när han återkommer så associeras det med att de här två förenas. And so this is why there's such a push to say that Yod-He Vav-He is only a man. Det är därför det är sån tryck på att man vill säga att one more time, att Yeshua is just a man. Att Yeshua bara är en människa. Is because this is the spirit of Antichrist fighting against who Yeshua is at his second coming. Därför att det är antikrist ande som är aktiv för att motstå uppenbarelsen om vem han egentligen är. What did you say? The spirit of Antichrist, what was that after that? It's fighting against who Yeshua is at his second coming. Det står emot vem Yeshua är och hans andra tillkommelse.